allihopa och välkomna till del 19 av 100 Baby Challenge. Så, jag har från senaste avsnittet tagit hand lite om gården och sålt lite frukt och så. Så vi har fått in lite pengar, inte så mycket men lite grann i alla fall. Och Alexa är vaken och äter. Så fort hon har ätit så ska hon ta och bada Charlie och ge han mat. Sen behöver hon typ gå och sova. Hon har typ varit uppe hela natten. Eller jag tror hon sov en liten stund. Men sen fick hon gå upp och ta hand om Milo. Ska se om hon bara kan skynda sig att äta upp. Så vi kan ta hand om lilla Charlie. Så, äntligen klar. Har jag något badkar? Förresten, det borde jag väl ha. Eller... Jo, jag satt ett där ute för att jag skulle kunna bada småbarnen. Ta ner väggarna så blir det lite lättare att se. Så då ska vi väcka han. Ge bad till Charlie. Hon bara sätter sig på hans säng och väntar att han ska vakna. Okej, okay, jag sa åt dig att ge ett bad. Ge bad till Charlie. De har ju lite problem ibland när man säger åt dem att göra saker. Det är inte alltid att de lyssnar på en. Och nu har även Jack vaknat. Han ska äta lite tårta. Ät tårta. Jag vet inte vad han håller på med. Använd, han får städa tån också. Gud, han skulle behöva ha lite kul innan skolan börjar. Spela spel, spela blickblock. Vi har en till unge som har kommit ner. Hon behöver gå och duscha. Jag pausar en stund bara för annars kommer typ hela dagen ha gått innan någon har hunnit gjort någonting. Öppna. Ät fruktsallad. Då ska vi se. Vi har ett till barn här som är vaken. Hon mår ganska bra. Hon behöver bara äta lite mat. Ta en portion. Och sen har vi småbarnen. Milo, varför är du ledsen? Okej, han kan inte sova för han hade precis en mardröm. Han får leka lite med de här. Så länge då. Så ska vi se om Alexa blir klar. Alltså, det är så himla jobbigt att ta hand om så många simmar. Jag typ vill bara att de här ungarna ska flytta ut. Men så fort någon flyttar ut så kommer ju Alexa behöva bli gravid igen och få ett nytt barn. Jag vet att jag sa åt henne att ge mat till han, men jag tror inte att hon tänker göra det. Nej. Okej, hon är på väg upp. Vad ska du göra då? Titta till småbarn, ge en lite mat. Det är så tur i alla fall att jag har två tonåringar som kan hjälpa till. Ge mat. Sen behöver hon själv ta hand om sig själv lite också. Ta en portion och sen behöver hon ha lite kul så hon kan väl få sätta sig här ute och spela lite spel. Hon mår ganska bra, hon kan ta hand om sig själv. Jag vet inte, Alexa, varför har du gått upp här? Du får gå ner igen. Hon behöver typ sova. Och ja, jag vet inte, han är... Han var syl, eller vejsyl. Jag tror inte man säger var syl. Ja, men han i alla fall var ju på besök här. Och sen gick han bara och la sig i sängen och sov. Jag vet inte varför. Jag orkar dock inte bry mig om det, så vi får väl acceptera det. Han är ju pappan till något av barnen i alla fall. Så det spelar väl inte så himla stor roll. Och det kommer ju ta ett tag innan Alexa ska skaffa någon ny pojkvän. Jag ska se hur lång tid. Jack är den äldsta. Så vi ska se när han blir vuxen. Ja, det är hela 11 dagar kvar tills hon ska behöva bli gravid igen. Fast det är såklart, får han bra betyg så kommer jag
åldra upp han tidigare, för jag har ju faktiskt lyckats att åldra upp dem i tårtan äntligen. Men ja, nu är det dags att de går till skolan. Han hann tyvärr inte göra någonting kul. Hon hinner inte heller. Ja, det är ganska synd om de här barnen. Jag önskar typ att alla barn hade så bättre självstyrande så att de såg till att göra läxorna själva och också till att ta hand om sig själva normalt. För då hade jag typ kunnat låta dem vara. Nu måste jag gå in och styra dem hela tiden och ja, det är jobbigt att styra så många simmar. Så där, han har lekt en stund. Nu kanske han, ja, nu kan han äntligen sova. Okej, han är inte så trött. Nej, jag kollar på fel barn. Det var det här barnet. Okej, han börjar bli hungrig. Så jag tänker att vi ska väl mata han. Vi kanske ska ta ut den här från stolen. Släpp ut. Jag kan ju förresten bara göra så här att jag drar ut mat åt han på golvet. Så. Ät fruktsallad och så får han gå och sova efter det. Okej, hon... Jaha, det var... Hanna här ute. Ska vi se. Släpp ut. Han mår väldigt bra så vi kan bara låta han springa omkring för sig själv lite. Han ska äta så ska vi... Ja, så ska han få sova sen bara. Det kan han fixa själv. Så, hon behöver ha roligt, så vi får spela lite spel. Elin sitter bredvid en ny kille på mellanmålet när hon får syn på något rosa i hans påse. Är det en haklapp? Killen ler nervöst och säger att han måste ha fått sin lilla systers påse igen. Sen trillar haklappen ut så att alla kan se den. Ska Elin plocka upp den eller strunta i den? Hon kan ju plocka upp den och vara snäll, så ska vi se. Elin sätter sin sko över haklappen och plockar upp den när hon tror ingen ser det. Tyvärr ser klassens språkigaste det och börjar genast kalla henne för bebis. Kan man få lite hjälp, nykomling? Nähä. Nej, det blev ju inget bra våld i, men ja. Hon skulle hålla på med datan lite. Och jag undrar lite vad ni tycker om den här serien. Jag vill ju väldigt gärna göra klart den och så. Men det kommer ta extremt lång tid och därför undrar jag hur ert intresse är för den här serien. För ja, det händer ju typ samma sak i varje avsnitt. Hon försöker få in pengar, alla går i skolan, jag tar hand om alla och liksom om och om igen. Så ni får gärna se vad ni tycker. Om ni tycker att den är kul att se på fortfarande eller om ni inte gör det. För tycker ni att den är tråkig, då kanske jag skulle kunna göra att jag gör... Att jag spelar mycket med den här serien själv utan att spela in. Och sen kanske jag visar upp lite då och då nya avsnitt. Ni får helt enkelt säga vad ni föredrar. Och om ni gillar ni serien så kommer jag självklart fortsätta spela in fler avsnitt. Så jag är tvungen att betala räkningar också som är riktigt dyra. Jag vill typ snabbspola lite bara så att hon får kul. Oj, kolla hur ligger ungen och sover. Han stinker också. Vi får väl helt enkelt ta och duscha honom, men jag gör det lite senare än efter han har sovit. Han mår fortfarande bra och är någonstans och leker. Varför sitter det ett hus? Är det att ungen är här uppe och typ tänker? Ja, där. Jag vet inte, hur länge hade du tänkt att du ska stanna här? Vasil, Vasil, hur man nu uttalar ditt namn. Sådär. Ja, men hon i alla fall, nu sitter vid datorn ganska länge. Så hon får gå och betala räkningarna och sen får hon väl kanske skriva någon bok. Eller jag kanske ska måla tavlor istället. Jag tror jag målar några tavlor för det känns som att det går fortare att samla in pengar på det sättet. Ska se. Nej, jag ska måla en klassisk.
För jag vet förut någon gång så spelade jag typ Rags to Riches. Alltså, det var inte på kanalen här utan ja, jag spelar själv. Och då... ja, då hade jag typ en sims och målade mycket och i början så gick det ju segt att få in pengar och sånt där, men så fort hon blev jättebra att måla så bara, ja, då blev hon typ hur rik som helst helt plötsligt. Så jag tror att det är bra att måla. Hon är bara på nivå 5 än så länge, så vi ska verkligen försöka få upp henne till nivå 10. Men jag kan tänka mig att det kan vara samma sak med författaren, att hon tjänar inte så jättemycket nu, men om jag är på level 9 eller någonting, då kanske hon tjänar hur mycket som helst. Så jag ska väl göra lite av båda. Jag önskar att jag kunde så här, skicka bort alla barn på semester och vara henne och bara fokusera på att bara måla typ hela tiden. Det skulle vara så skönt. Men tyvärr, jag tror inte man kan skicka iväg ungarna bara så där. Barnen stinker. Du är trött. Okej, vi kanske ska ta och duscha han och sen få han att sova. Plocka upp. Ge bad till Milo, tror jag det är. Ja, det är Milo. Charlie mår ganska bra. Han kan få gå och sova en stund så vet vi att han tar hand om sig själv helt enkelt. Det blir lite lättare. Okej, och sen är det bara att hon duschar han. Hon kan få potträna han sen också och sen får han gå och sova. Det tar så himla mycket tid av en dag. Alltså jag vet, man behöver typ alltid trycka att ge bad 2 gånger innan hon verkligen ger bad till ungarna. Jag vet inte vad det är. Men det tar väldigt mycket tid i alla fall att ta hand om småbarnen. Jag önskar lite att jag typ hade gjort den här utmaningen innan småbarn fanns, för det hade varit så mycket enklare och det hade gått så mycket fortare, men ja. Nu finns småbarnen så då får vi helt enkelt ta hand om dem. Så pottränar vi han också. Så att han inte kissar på sig och behöver gå och duscha på en gång. Vejsel var i hela friden. Oj, jag hade tänkt ta ett kort på honom, men han inte riktigt. Varför går du och badar här utomhus? Jag vet inte. Pottrana, Milo. Jag vet inte, han är typ arg så jag vet inte, det kanske inte funkar att... Jo, nu verkar det komma upp. Så jag hoppas att det funkar. Åh! Elin har blivit en A-elev. Då tänker jag att vi ska baka en tårta och göra så att hon blir äldre. Han behöver ta en dusch. Han behöver verkligen spela en stund. Så han får göra det. Jag tror Elin också verkligen behöver spela. Hon får ta en dusch här uppe. Spela. Spela spel. Spela blickblock. Du kan titta på film. Var är barnfilmerna? Titta på kanal. Titta på barnkanalen. Du mår bra så du kan ju kanske göra dina läxor på en gång. Sen har vi hon här som inte mår så bra. Hon har en fisk i sin katalog. Den var värd ingenting. Oj gud, vad gör du Vejsel? Det är ganska bra att han är här ändå, för han tar ju hand om barnen lite. Jag kommer inte ihåg vem han är förälder till ifall han är till de här. Jag ska kolla det alldeles strax. Okej, du mår bra. Du är bara arg ändå. Men då kan du också få göra dina läxor så har vi det avklarat. Då ska vi se vem som är det här barnets pappa. Då ska vi se vad man hittar. Jag hittar typ aldrig någonting. Jo, men jo, det är Vejsel som är pappa till dem. Så det är väl bara bra att han är här och leker lite med ungarna. Jag har bara aldrig sett sin män att leka sådär med barnen för att jag... Jag vet inte, jag har väl inte lekt med dem så mycket antar jag. För det är typ bara i den här serien och i...
sju barn-serien som jag har. Nej, vi vill inte träffa dem. Som jag har spelat med små barn. Så ingen av de serierna har jag så mycket tid till att leka med barnen, så det är väl det. Då ska vi se, var någon hungrig av er? Kan du bara kissa snart, lilla ungen? Hon behöver verkligen sova. Så hon ska bara göra det här, så ska hon gå och kissa och sen får hon sova. Vaisil, varför går du och badar här ute? Han bara, helt normalt. Så äntligen har lillungen kissat i pottan. Då ska hon få gå på toa och sen ska hon få sova. Äntligen. Då ska vi se. Du har typ precis börjat. Elin, sa inte jag åt dig att använda datan här ute och spela på den? Du gör läxan. Du gör inte läxan. Men du är hungrig så vi ska se till att du äter. Och om ni undrar varför jag klickade bort att hon skulle äta så är det för att om man klickar att de ska göra någonting annat då tar de bort det de själva har klickat i. Vilket är också lite irriterande. Men det är väl så det är helt enkelt. Men hon får ju äta i läxan så får hon ha kul sen. Elin är klar med läxan. Du är hungrig. Jag måste hinna baka en tårta också mitt i allt. Jag vet inte varför jag gjorde hennes läxa, för jag planerar ju på att åldra upp henne, så i sådana fall spelar nog läxan ingen roll. Om vi ska se Jack. Kan inte din kul bara gå upp jättemycket? Jag funderar lite på om jag ska typ skaffa ett deltidsjobb till någon av tonåringarna, men då kommer de, ja, jag kommer typ inte hinna göra läxorna med dem i sådana fall. Men det kanske är värt det, så får han flytta ut sen, ja, när han blir vuxen av sig själv helt enkelt. Men ja, nu är han i alla fall grönt på kul, så han kan få baka en tårta. Servera middag? Nej. Laga mat. Och jag gör en vit tårta. Alla tårtor ska gå och sätta ljus i, men det har inte alltid funkat för mig av någon anledning. Sådär, hon har ganska bra med kul. Eller ja, inte jättebra egentligen, men hon har inte på det sämsta i alla fall. Sådär. Vad håller du på med? Använd blöja, okej. Jag antar att han bajsar. Nu verkar han dock inte få dåligt med hygien, men den kanske går ner efter. Ja. Hur som helst får han gå och sova så slipper han ett tag. Nej, hygienen verkar inte gå ner. Det känns som att... Jo, nu börjar han gå ner. Inte så mycket. För det känns som att i min sju småbarnserie så är blöjorna, de går ner hela tiden. Typ. Ja, hygienen går ner hela tiden menar jag. Men de kanske har gjort någon uppdatering eller så är det bara det att jag har så många barn så det känns som att alla är skitiga hela tiden. Jag vet inte. Okej, du behöver verkligen sova. Var du nu är någonstans. Han håller på att baka tårta till Elin. Vi får se bara om han kan sätta i ljusen sen, men det borde han ju kunna göra tycker jag. Och Vaisil bara, jag vill leka med mina barn, jag vill inte att de ska sova. Tårtan är klar, om du tar en bit nu, då dödar jag dig. Jag är seriös, jag har krafter. Ja, lägg till födelsedagsljus. Det funkar precis som planerat. Skynda dig nu. Va? Var har det blivit en eldsvåda? Och nej, det här bordet. Gud, jag visste inte ens att det kunde hända att det blir en eldsvåda här uppe. Släck. Elin, eller vad heter du? Tuvali, akta på dig. Gå in på toan eller någonting. Jag hoppas att ingen dör i den här eldsvådan. Va,
Fast i och för sig, om någon dör, då har vi ett barn avklarat fortare. Varför kan hon inte gå på toan ens? Jack, jag sa ju åt dig att släcka elden. Släck. Nu får du vara modig. Ja. Vi fick lite pengar från försäkringsbolaget, men inte så mycket. Jag ersätter den ändå. Så ska vi se. Elin, nu ska du äntligen. Jag ska bara dubbelkolla att det var hon som hade betyg. Ja, hon är A-elev. Oj, han hade inte. Men barn kan tydligen också lägga till födelsedagsljus. Så då kan ju hon göra det. Du får fortsätta sova. Stackars småbarnen har såklart vaknat. Sov. Nu får du gå på toan här uppe. Och hon bara, jag har tänt ljusen, jag fyller år idag, men ingen här. Blås ut ljus. Jag hoppas inte alla familjemedlemmar samlas, utan jag hoppas att de gör det de ska göra. Blås ut ljusen, äntligen! Så då ska vi välja en ambition, hon kan väl få kunskap och den där, det spelar liksom ingen roll. Jag önskar att det fanns någon så här bättre... Oj, hon är både helt leverad och god. Nu ska vi se, här har vi henne, så här ser hon ut. Ja, hon är hungrig så det är väl bara att hon tar en bit av tårtan. Och så fick hon en ny läxa, hon som redan har gjort sin läxa, men det är bara att göra den nya. Och jag tror att det är ganska många som är hungriga, så det är väl bara att vi låter alla äta. Sådär, och du ligger och sover där. Hon är dock hungrig, så hon kanske ska få gå upp och äta och sen... Ja, greja lite så får hon sova igen och så har hon typ en normal dygnsrytm igen. Sådär. Men ja, jag tänker att jag avslutar den här delen här. De ska väl bara upp en stund till och så ska alla sova ändå. Men jag hoppas att ni gillade avsnittet. Så ses vi snart igen. Hejdå!